tuffar vindar nu. Life's a piece of shit when you look at it. Här har vi ordföranden som kämpar på och försöker rensa parkeringen. Ja, det är tuffa vintern nu. Och vi ser om det finns lika tuffa flygare också. Jaha, då går vi in i värmen en sväng då. Och värmer lite korv. Vi ser. Jaha, här har vi första korvmästaren. Korvmästaren? Är det korv på gång här? Nej, den var inte i kontakt. Ja, då går det dåligt, ja. Då blir det lite mer väntan nu då. Ja, det är en hel... En försening. Ja. Men den kan vi ta. Ja, här har vi handskvärmare. Inte alls så dumt. Ja, skön värme. Mm. Det ser lite lågt i taket ut. Det är lågt i taket, ja. Är korven klar? Och vi har något att göra. Ja. Under tiden. Den är alldeles strax. Det är det jag tror. Och här var det lite bisyssla här i väntan på bättre flygväder. Ja, det är just behind. Det är snowman. Skura golv. Jamen. Klubbens ordförande tar sitt ansvar. Ja. Och gör rent efter sig. Ja. Ja, den var fin, den nya kastrullen. Jaha. Nu får vi ta och fixa kaffe. Färdig korv. Jag vet inte, har du inte korv, grabbar? Som navigerade fel på natten. Och gick in över London. Ja. Nej, det är det ju. Nu är han i form. Äter ni inget, grabbar? Nej, det är bara vissa. Ja, ja. Man kan ju säga som så att det börjar blåsa upp lite mer nu. Nu står jag i lä här så att jag är någorlunda skyddad, men det gör ju inte han där ute. Men han har ju polarkläderna på sig. Så det går väl bra. Fy fan vad det är ju snö. Sprutar han snö in i depån. Nej, det kommer hit. Damn shit weather. Ah, fy fan. Det kan inte ens hundarna vara ute i. Ja, det tar i lite mer och mer med vinden här. Det blir bara mer och mer vind, så jag vet inte. Snart klarar inte ens man nu att vara ute med snörslungan.